Hej och välkommen till Cod MW3. Första avsnittet, så det blir en timme special, antar jag. Är det någon spoiler i den här videon? Nej, kanske inte. På karaktär. Måste man köra kampanjen? Activision. Ja, vi ska köra. Det finns många spellägen. Vi ska prova zombies. Lite quick play. Prova nytt liksom. Det är ett nytt spel. Nytt och fräscht. Jag är väl för lite spel. Oj, många som har samma. Name it tag. Bang, musik. Okej. Så, tack för att jag får komma in liksom. Då kör vi. COD. Call of Duty. Ja, kampanjen kommer senare. Om jag får gissa nu blint så borde det komma runt februari, januari. För vi ska först köra genom Modern Warfare 1, den nya, 2an och sen 3an. Kanske Ghost emellan där. Det kommer bli mycket kod kommande. Särskilt efter julen, liksom, då kanske man får lite saker. Så story mode kommer senare, detta är mest gameplay. Skriv gärna i kommentarerna hur ni vet att jag ska fixa det och sånt. Får jag se mackan ser ut bara snabbt på dina gubbar. Vart ser man din gubbe? Okej. Så, open global planet. Tjena, okej, jag har kört kod innan. Varför behandlar de mig som noobs alltså? Vi får gå cold create såklart. Vänta, när försvinner säsongen? Jag tror den skulle få försvinna nu. Det är en chans. Vad nice, jag trodde jag inte skulle hinna säsongen, men det fortsätter nu. Okej, först ska jag... Man kan köpa lite, men det är helt onödigt nu. Man får det skins och sånt, så det är ju för sig bra. Jag ska kolla in det är nytt. Så du... Dadku. Ah, det är dem, okej. Coolt. Ja, som sagt mina streams, ni vet ju väldigt mycket Warrior Pack. Nej tack. Nej tack. Okej. Kampanj, nej, Team Deathmatch. Där är zombies, okej. Jag är taggad för zombies alltså, jag hör. Okej. Explore an open world, research for wildlife, research cinematics, complete contracts and assess the equation. Immerse yourself and work with other players to complete mission objectives. Vad är det för skin jag har? No. Åh nej, jag har bara 2 skins. Åh nej. Kom igen. Okej, fine. Eller vilken är coolast? Ja, eller soldat mer. Okej, fine. Vi tar han då. Gear, okej. Energy mine. Okej, det är inte mycket man får välja på i början. Det make sense för sig. Okej, där är dåliga mål. Här. Start. Och så operate the bolt. Okej, först ska vi pinga attack mark, complete contract och X-färla. Ganska bra. Confirmation. Ready up. Matchmake. Okej, den var inte sann. Okej. Vi ska bara disconnecta, förlåt, men alltså... Jag tror inte jag var med på den här stream, som ni förstår.
Så vi får gå med dem. Låtsas att jag tar mick för dem. Kan vara ett. Ah. Sex to be you. Okej, så du är redo. Ja, såklart. Kan man döda varandra? Pappa, kan man döda varandra? Okej. Ska jag pinga? Vad var det skulle pinga? Pinga contract. Där är ett kontrakt, där är ett kontrakt. Så där pingar jag. Det där var ett kontrakt. Marking contract. Jo. Marking contract. Så. Easy inside. Either containment vehicle ready to drop. Okej, vad är det vi ska eskorta? Covering your six. Aha, vi ska eskorta den. Your job is to escort the ACV while it cleanses the area of vortexes. Sir. God, I'm sweating. Are you sweating? Right. ACV roll. Vehicle boot sequence complete. Okej, Route kör vi. calculated. Vi är tre Commencing stycken. navigation. Escort the ACV while it is doing its job. We cannot have anything happen to it. Valuable research is at stake. Okej, som så här. Okej, du. Eld. Ja, såklart eld. Zombisar, die. Collect those to automatically refill your weapon. Some of the EC's inhabitants take a lot of killing. Anything that keeps you putting one on target is a good thing. Åh, vad satt mig det? Oh. Tack för skiten. Oj, just det. Nej. Your vortex notification. Vad är det där? Jag kan inte förstöra den. Jag tar min granat. Och bakifrån också. Ja, jag försöker. Reloading. Keep your head on a swivel. The ACV is making its way to a second vortex. Men de kan du ta ladda om, shit. Jag gillar verkligen zombieuppdraget så här, det är väldigt coolt här på dem. Chasing Max. Åh, hundar. Jag kommer bli en zombie dude. Jag kommer köra zombie jätteofta. Jag blir fett kul. Han har kanon! Vad är du? Du är Mangler. Okej, hej Mangler. What about you die? Zombies är jättekul. Jag kommer nörda zombies här. Vad är den här? Ah, det var en fälla. Nu förstör jag den här. Ah, den stoppar bilen. Okej, jag bra. Ah, bakifrån såg jag. Ah, till Mangler, kom igen. Så bra. Bra teamwork eller allesammans. Den värsta fortfarande. Det vet ni väl så hänger inte med. Okej, det behöver inte hänga med. Hej! Reloading. Woho! Kan man döda andra spelare här? Okej, här då. Ja, jag gissar att du ska dit bort.
kommer de dum väldigt mycket. Okej, detta sista sättet eller? Reloading! Du backar. Ja, Asp är kvar, okej. Vet du hur svårt det är att få bort de här eller? Okej, vi offrar den där. Jag vill inte dö. Sådär. Där känns bra. Hopefully, you will gain some useful insight. Good work, team. I'm reloading! Okej, vad har vi för skjuts nu? Vi ska X-fälla bara. On your 6. Där är en X-fäll. Marking extraction zone. Ja, jag klarar mina quest. Ha en bra dag. Reloading! Okej, armor plate kan jag shit ha. Det har jag inte bra. Sen sticker jag tyvärr liksom. Excellent. Keep your new armor fully loaded with plates. It will be less likely to break at worst possible time. Önskar mig lycka till också kanske. Jag vet inte hur mycket. Vi var väldigt mycket på vägen hit, men det var... HVP marker. That is Mr. January from the Most Wanted Monsters calendar. Get him. Nej, vi vänder väl? Nej, vad är ni för något? Vi är inte vänner. What the f... Va? Nej, jag skulle inte lämna er. Vad var det för folk som dödade mig? Ja. De slog jättemycket på mig. Hej, about that. Såklart jag inte skulle lämna er. Vi är vänner liksom. Jäklar. Ni var kanske fel personer. Döda alla. Gasmask. Tack. Så, okej, nu ska jag lämna er. Hoppas jag inte dör. Fuck. Ja, det klarar jag. See ya. Nej, tänker jag inte köpa någonting onödigt. Okej, det är som är i vägen för mig. Aldrig startat med innan. Snart där. Tjockis. Det var väl den här. Och jag bara sticker nu liksom, så ses vi senare, okej? Bra. Där. Hej, zombie. Back to strike team. I read you. Airlift inbound. Hej, back off. Inte nu. Target is in your area. Keep your head on his swivel. Det är inte svårt när det är massa folk som jagar mig. Extract kilo. 15 seconds to LZ. Backa. Nej, backa. Så ja. Coming into land. Keep my LZ clear. Det här är så clear det kan bli efter alla zombies här. Det kom.
backa. Kom det någon ur helikoptern? Get your asses here, PDQ. Så okej. Oh my god, tack och lov. Nej då, hoppas det är en nice dag. Så nice det kan bli i alla fall. So you can find and complete a contract. Good. Who knows? You might just survive this up. Ursäkta, tur att jag inte kommer överleva. Vet du hur bra jag är eller? And so it begins. Successful excellent Warzone. Ja, klara quest som ni ville. Treasure hunt. Okej, vars. Ingen fara, helt det. Sådär. Squad complete, okej. Aha, okej. Vad många nycklar har jag? Mode of invasion. Så det är story mode, nice, okej här. Så nu ska vi ha det här Treasure Hunter. Okej. Sen måste vi... Det här går jättenice, okej. Vi måste välja en bra. Use a primary weapon from a mystery box. Vad heter det här? Pack a bun. Den kan vi ta i och för sig. Man kan ta en wall power tar vi då. It is time. Mask up. Vad är det för något? Light them up. Vad är detta för trailer? Oh, good. Room's clean. Oh, they're actually real. They're actually here. Let's go. Boss, we gotta go. It's the cop. Så verkar vara onda. Here they come. Put him down. Watch out. Move out the target. Blanket up. Target sighted. Enemy
Ah, så det blir zombies av den där gasen. Fuck. Looks like we have a weapon. Okej, så det där blir From the skickat. EC, ETA 2 minutes. We got intel that Zakhaev was planning something a few months ago. By the time we worked out where he was operating, all we could do was go kinetic and knock the flustered bastard out. One of our checkpoints reported hostile contact. Then the whole town went dark. Until we know what's going on, containment is the name of the game. No one gets in, and nothing, I mean nothing gets out. Clear? Ravenov here has experience with this kind of incursion. Brilliant. He'll give you the lay of the land. Ah, det visst. We'll listen to him if you want to Jag vet på survive. det också. Report to SSO Green. Out here, this is her show. Welcome to Operation Deadbolt. This is us. Let's move. Okej, tack för det. Nu kör vi! Så det viker. Men så vi alltså en change operator customize. Det finns bara 2 skins. Okej, jag kom precis på, eller ja, vi kom precis på, men man får en ny vita, vi måste bara hitta Mr. Ghost. Ja, det är Macaro. Cool. You were afraid of the dark. Zombie Ghost är ganska cool, men vi ska använda All right, Classic let's Ghost. do this. Let's do this, exakt. Någon taktik finns väl. Stan och Claymore och den tack. Energy Mine är väldigt bra. Okej, vi ska den här gången. Ja, den här, okej, bra. Matchmake, here we go again. Vill alla spån eller är det samma person igen? Kan man göra något så länge liksom typ challenges, vad finns där? Okej, de här är väl coola. Okej, sen finns 543. Sen finns det Warzone, Call of Duty. Okej. Det finns också Weekly och Daily. Okej. Here we fucking go. Okej, vi måste först hitta en sån här wallbag. Var det inte så svårt för att det finns någon på kartan? Det här wallbag, okej, jag ska dit. I'll be right back. Jag hoppas att det är nära, för jag vill gärna vara med i min skål. Så det visar Cisco. Spring. Okej. Do you have a death wish? Equip your gas mask. Jag har inte råd. Okej, jag har inte råd. Det där var inte bra. Nu får man pengar på snabbaste sättet. Nu får man pengar, pappa, på snabbaste sättet.
Okej, jag får gå igenom kassan, apparaten antar jag. Tackar. A storeroom. There may be something of use here, though it is hard to tell under this muck. Pengar, vi behöver pengar. Fan så ska man. Kontrakt, finns någon kontrakt här? Contract marked. Nej, vi ska inte eliminera Bounty. Got a contract. Nej, sluta åka. Fuck you. Vad fasen? Men kom ni in för mig och jag startar kontraktet? Nej, oh my fucking god. Starta det då. Så, okej. Slow movers closing on you, Strike. Put one right in between their glowing eyes. Okej. Åh, hej! Söta, fina zombie. Full power. Okay. Changing mags. Hej! Reloading. Inga sommarser där, okej, bra. Jag tror jag gillar hundarna. De förstör för sina vänner också. Friendly fire med andra ord. Boja! Ja, sagt så blir hund. Vad fan. Trap. Ja, det är zombie trap, okej, nice. Det var nära att det dog. I'll put that in the win column. But yeah, I'm sure it's a loss to terrorists. Yeah, boy. Good kid here. Yours now. Oh, I'm fuck it. reloading. Reward uncommon. That device is an ether tool. It improves the rarity of your weapons. Så The rarer the äntligen. weapon, the harder it hits. Oh. Why not try it out? Much better. Go test it in the field. You will be pleased with the upgrade. When you use an ether tool, your gun will inherit its rarity. The rarer it is, the better the results. Okej, jag tror, jag vet Your inte. friendly quartermaster with my 50 tip of kills, the day. okay. Know your walleyes. Buy Oh, det här var whatever ju suits helt ya, okej. then go get your money's worth. Okej. Vi behöver hitta zombiesar nu bara. Borde inte vara så svårt eftersom vi kör zombie. Okej, det är ganska svårt. Okej, då följer jag efter dem bara. Vad vill ni göra liksom? Jag är med för vad ni vill köra. Fan, jag tar den. Jag gör inget. Set in mine. Eller... Jag ska döda zombiesar så jag skulle kunna bara döda de här. No scope, trick shot. No scope, trick shot. Så tack. Hur många är ni? Så. En äkta kämpe skulle jag säga. Håller ni inte med mig om det? Ba. Switching mags. Okej. Här vill jag inte vara. Stick. Need I remind you that weapon came off a wall? You really do get what you pay for. Okej, jag vill exföra nu. Ska bara finta er. Vad ska jag?
får en känsla som att det inte... Kan de klättra? Borde kolla det. Nej, i magen. Här. Oh, det där var snyggen. Kan de välta den här? Borde de inte kunna. Okej. Nämns X5. Där är en. Det borde finnas stå på den här sidan. Okej, där. Där måste X5 vara där, så det är långt bit att gå. Okej, ungefär 1000 meter. Det finns någon bil på vägen jag tar. Okej, bara det finns en bil där. Ghost is ready to take that. Okej, vi måste skjuta ner den där. Åh nej, det är mina Terminus camp. My bet is they're sitting pretty on a cache of equipment too. Men jag behöver inte vara park, jag behöver med att överleva. Såklart kommer mer spelare. Now you're getting it. Low on ammo? Need to modify a turret and left your stash of boards at home? On around for a cache. Chances are the EZ will provide. Kör. Hejdå. Okej. Jag kan inte låta han dö. Jag kommer. Okej, jo det kan jag. I don't care. Stick nu. Sorry dude. Förlåt. Ja, som han markade mycket danger där. Beginning. Final approach to exfil site. Varför skjuter de så sent? Hejdå, allt ska... 26 kills. Shit. De kommer vara på. Okej. Vi stannar utanför den sista sekund, okej? Stick nu, okej? Okej, så. Det är så farligt, va? Kör tack. We are en route. Can someone tell Dobbs to heat us up some leftovers? Yes! Detta är mitt nya fight mode, easy. Förlåt, det blev ganska mycket av detta nu, typ mer än halva avsnittet blev detta, men det är så bra zombies. Alltså det är så här kul uppdragen. Så. Jag ska köra en team deathmatch bara. Zombie kills 182. Ingen fara. Det är en hel del mer. 20 upp. Nej, 13 upp där blev det. Det är 6, tackar. Okej. Zombie, vi ses senare. Där ses vi också senare. Det var more mode. Jag tar team deathmatch. Ja. Såklart jag vet att man ska behandla folk med respekt.
vill inte gå i teabag eller någonting. Och varför är jag default? Okej, varför? Låt mig vara någon annan default. My God, nej. Ge mig classic ghost så kan jag visa You mig afraid of the dark? Och så black nu här. Så, the old classic duo is back. Så kan du buga till han där. Dödskallemannen Macaro. Okej, bara en loadout. Okej. Team deathmatch. Engage and destroy the enemy. All of them. Enemy incoming! Ja. Okej, loadout. Okej, jag kan inte skapa en just nu. Den är ganska trash loadout. Varför alla campers? Kom igen. Sätter skills i det. Oj, så vänta. Haha, 2 kills. Jag fick den. Fick snipern. Du är också en av dem. Snipersarna. Sådär, woho, Kingslayer. Varför kan jag inte skin sådär lätt? Jag är inte här. Så bara se här. Ja, okej. Kaboom. Kan jag köra med? Ja, okej. Got you covered! Ja, jag är stilla nu. Jag är en camper, så jag kommer ta den där snipers istället. The enemy's taking the lead. Ni är att dö som han har. Okej. Ska jag vara första finish move eller? Bara backa. Ta det jäkligt ut. Backa. Sluta vara så. Fan, så jag kunde fått jätteskill där. Man går för finish move liksom. Man går för det. Det är sånt man gör. Varför kan jag inte byta om till sniper? Ja, det kan jag. Bra. Jag blev en av dem jag hatade. Det är det sätt jag har. För att vinna mot fienderna måste jag bli en av dem. Sorgligt, men det är livet. Som sista pushen vunda. Tills jag dör. Hejdå. Någon mer? Som smakar skit. Okej, där finns en sniper. Aj, runt mig, okej. Så, nu har jag blivit den jag hatade. Got you covered! Det är det enda sättet. Kommer vara, eller, det känns inte lika bra. Camper sniper. Särskilt för den packen, vet du vad, vi tar tillbaka gamla. Men nej, vilken var det vi hade den? Så detta är vår sista match, vi ska bara prova hur det är att vara camper. Jag märker nu att jag inte alls är bara camper. Ingång. Så, nu slutar vi med de fuskheterna. Då kör vi.
Okej, hur såg du mig? Okej, för sig. Buskarna kanske inte så bra. Ouch. Vad står det ens? Okej, vi måste köra sniper mode. Glömde jag så igen. Jag kommer bli jävla mata. Okej, det gick snabbt. Enemy spotted! Ghost mot Black Noir. Då vinner ju Ghost såklart. Jag vill bara visa det. Hur bra? Oh my god, shit, vad var han? Kan jag få hans vapen eller? Åh, han var svett. Han hade den där 1000 charm. Jag känns som att jag kommer bli ägd. Jag vet. Fan vad som har det. Go! Oh, jag var nära på att få med en pistol. Ska inte det vara snyggt? Shit. Han har tagit den vägen också. Han svettar sönder. Kolla, han är så där ska det vara. Så får man också svetta tillbaks. Nu är han sniper. Vi blev ägda. Det är allt jag säga om den matchen. Ägd. Kan du förklara för en match med ett ord? Ägd. Sniper. Eller ett ord, då ska jag förklara sniper. Okej. Det fanns 2 personer med mig som du var. Level 6. Okej. Folk är 24 levlar. 24 levlar, damn. Tackar. Ja, jag tror det var allt för denna video. Tack för att ni kollade på denna video. Hoppas ni gillar den. Jag kommer köra mycket med zombies eftersom det var så kul. Och jag tror ni vill se mina progress. Kanske ta någon uppdrag utan er som inte är så roligt. Men till dess, lämna like, kommentera. Hejdå.